Varmt välkomna in till en Q&A. Nu ska vi göra vår första frågevlogg. Så vi fick in så mycket frågor efter frieriet. Så då tänkte jag att vi skulle samla alla frågor här. Så ni har skrivit in massa frågor. Och nu ska vi sitta här, svara lite på dem. Vi har börjat göra lite kaffe. Och sen eye patches. En riktigt mysig morgon. Och så har jag just lagt en beställning på frukost. Så vi ska köra lite frågor nu. Och sen går vi ner och hämtar frukost. Och så fortsätter vi med lite frågor. Är det mukbang då när man äter samtidigt? Ja, typ. Ja. Alltså jag tycker inte det är så trevligt för att folk smaskar. Men en form av mukbang. Och för alla er som har frågat. De här muggarna är från Ibiza. Så de här har jag köpt på Hippie Market på Ibiza. Så det är en kvinna som gör de här för hand. Mm. Och du har också en till din lilla espresso. Yes. Okej, men vi börjar. Har vi fått några frågor då? Vi har fått jättemycket frågor. Vi kommer inte hinna alla. Så att vi kanske får köra någon till sån här video. Men vi börjar med hus eller lägenhet i framtiden. Och varför något av dem. Hur funkar det? Ska jag svara först eller du först? Alltså, vi kan svara tillsammans. Men du kan börja svara på den här. Jag vill absolut inte ha hus. Nej, du är ju inte uppväxt i hus. Det är ju jag. Och jag skulle nog kunna tänka mig ett hus. Men du kan ju absolut inte tänka dig ett hus. Så då blir det svårt. Men alltså, jag tänker ju bara på allting man ska ta hand om i huset. Mm. Du tänker ju bara så trevligt, en liten pool och det här och så bara allting funkar liksom. Mm. Ja, men jag tycker det verkar så fint. Ja. Men alltså ett landställe. Ja. Där kan jag landställe ha ett hus, liksom. Och sen ha en lägenhet i stan. Ja. Mm. Ska vi ta nu? Då kan jag göra en liten dans länge. Nej, där kommer hon använda. Okej, vad har ni för sommarplaner? Vi har gjort så jävla mycket nu innan sommar. Så det känns som att vi har inte planerat så mycket i sommar. Nej, jag har ju varit på Ibiza 2 gånger. Och sen så var vi i Frankrike nu. Därför har vi inte så mycket i sommar. Vi åker ju till Båstad. Det gör vi ju. Hälsa på några kompisar. Och så är vi ute i skärgården. Exakt, så det blir mycket landet. Nej, men sen har vi inga planer. Jo, vi ska till Smögen också. Men vi har en vecka som kanske, vi får se om vi åker utomlands, om hur vädret är. Jaha. Det här har vi inte diskuterat. Jo, du har visst sagt att om det blir dåligt väder kanske vi åker någonstans. Ja, men det är ju inte blivit dåligt väder. Det har ju varit pissväder. Ja, men vi har hela inte haft tiden. Semester. Nej, men det kommer ju säkert vara dåligt. Jag tror att det kommer vara jättefint när vi ska på semester. Jag tror inte. Det är alltid fint väder i skärgården. Det är det inte alls. Absolut. Hur träffades ni? Vi träffades ju på Ibiza för 9 år sedan nu i sommar. Det har vi diskuterat mycket, men det är 9 år. Ja, nu vet vi att det är 9 år. Och då var jag där med några kompisar. Du var där med en kompis. Och sen träffades vi på en dagsfest, eller vad man säger. På stranden. Och den finns väl inte kvar, den baren. Den är nedlagd. Hade du velat gå dit? Ja, ja. Det var på den tiden när jag inte gillade Ibiza. Alltså då tyckte jag att Ibiza bara var ett så tråkigt festställe. Det var ju första gången du var på Ibiza. Var det verkligen? Ja, det kanske var. Ja. Ja, men det var ändå på den tiden. Alltså, jag var ju där efter. Ja, men du var 22 och alltså, en liten festis. Alltså inte yoga med Nej, bord, men då liksom. borde jag ju ha gillat det. Men jag gillade ju inte Ibiza då. Men du tyckte väl att det var för stora liksom, fester? Att du ville ju ha lite mer barhäng? Ja, jag ville typ ha lite mer så här, inte så stora klubbar. Och jag tyckte det var konstig musik och så. Det var inte svenskt. Nej, exakt. Det var inte min favorit svensk musik, så att säga. Nej, så där träffades vi. Och sen så har vi varit på Ibiza massa gånger efter det. Och sen började jag ju älska Ibiza. Och sen så åkte jag hem. Jag var kvar. Ja, och sen hördes vi efter det. När du behövde en... När jag behövde någon som skulle dra el på Hairtalk. Ja. När jag jobbade på Hairtalk i Gamla stan så behövde vi någon som skulle dra el där. Och då kom jag ihåg att du jobbade med el. Och då hörde jag av mig till dig. Och så började du jobba där. Så då hängde vi med varandra där. Och det kan ju leda oss in till frågan vad du jobbar med. Så jag jobbar som elektriker, driver ett företag med min far. Vi sysslar med lampor, el, lägenhetsrenoveringar, hus, det mesta. Ja, och så gör du ju även typ lite special Lite musikstudios och lite ljussättningar och sådär. Så det mesta som har med el kan vi. Och vi fick även frågan hur det är att jobba tillsammans. För att du jobbar ju med mig också. Du har ju ditt eget bolag och ni har ju massa anställda och massa grejer. Men sen så jobbar ju du lite med mig. Ja. Och du hjälper ju mig
Alltså man måste ju nästan, ska man jobba så mycket och göra det här så måste man nästan jobba lite tillsammans. Annars hade vi aldrig setts. Nej, exakt. För i början så var det ju typ att, ja men då jobbade jag ju mer som frisör. Då jobbade jag ju skitlånga dagar och då sågs vi ju typ aldrig. Och sen började jag ju med... Jag hämtade dig på kvällarna. Ja, exakt. Och sen så började jag ju med liksom influencer-grejen och så. Och då hade jag ju ännu mindre tid. Och sen var det väl egentligen, då gick jag ner i tid på salongen och jobbade mindre där. Och sen så började jag jobba mer med liksom YouTube och allting. Och det var ju först när jag började resa så mycket och göra sådana produktioner. Då började du jobba med mig lite. För att jag behöver hjälp att filma och liksom, det är ju hur mycket jobb som helst. Innan dess var det när du hämtade paket och lämnade turer. Och... Då började du jobba med mig för att det var enklare för att vi skulle kunna vara iväg tillsammans. Sen är det jävligt kul. Alltså... Ja, och det är ju roligt att vi får vara tillsammans och kunna göra sådana grejer. Det är ju en väldigt lyx liksom, att vi kan åka iväg typ till när vi var i LA och att du kan faktiskt vara med i 1-2 veckor liksom. Och faktiskt göra något också. Ja, exakt. Inte sitta och rulla tummarna medan vi jobbar utan att du också gör grejer. Ja. För då var ju Klippa med och filmade, du skjutsade oss till alla grejer, planerade och massa sånt ju. Alltså det är ju extremt mycket frågor om förlovningen. Är det så? Jag tänker att vi tar det efter när vi har hämtat mat. Okej. Hur mycket ska vi berätta? Hur mycket? Ja. Jag vet inte. Hur mycket vill du berätta? Nej, alltså jag är en öppen bok, jag kan berätta. Jag tycker fortfarande att det är sjukt. Alltså jag har inte liksom... Smält än? Nej, typ inte. Det har ju gått 3 veckor nu bara. Ja. Men det kommer som en överraskning. Ja. Ni ska få höra mer. Men, okej. Hur länge har ni haft Aston och vad är han för ras? Aston! Du, det är tidigt på morgonen. Han är inte... Nej, vad är han? Han ligger i sitt hus. Alla vill ju se vad du är för liten ras. Han är alltid lite skeptisk. Nu tror han att det ska klippas klor eller att det ska... Alltid när vi ska ge honom typ godis. Och så tittar vi. Så piper han iväg. Kolla! Tittar du här? Va? Han är helt nyvaken åt han var. Är du lite sömndrucken? Vi har haft Aston i... 7 år i... December. Eller i december fyller han 7 år. Ja. Så vi hämtade i januari honom. har han i. Ja, han är en maltipoo. Det är en maltes och dvärgpudel. Aston kommer ju från Norge. Ja, de hade en uppfödare uppe i Nordnorge. Ja, nu tror jag att man lättare kan få en maltipoo i Sverige också. Alltså på den tiden fanns det en då, uppfödare. Ja, exakt. Och jag såg Emilia de Poré. Hon har köpt från den uppfödaren nu. Är det så? En jättesöt liten maltipoo. Så han är en maltipoo, han fyller 7 år. Och han har verkligen en egen vilja. Han är en bestämd liten pojke, så att säga. Eller nu har det blivit en gubbe. Ja, men vi älskar dig ändå. Och du var på Ibiza också. Ja, alltså fördelen är att han är liten så man får ju flyga med en i kabinen. Tror du att du skulle fixa att flyga till USA? Nej. Eller är det för långt? Jag vet inte, hur gör man då? Har de liksom hundblöja då? Jag vet inte. Alltså ni får jättegärna skriva in ni som har flygit med hund så långt. För att Los Angeles är väl 11,5 timmar typ. Och det känns som att... I och för sig, men vadå, om de sover en hel natt? Så... Jo, men de är stressade och så jag förstår inte. Alltså, ni som jag har flygit med hundar så får gärna skriva. För att jag har verkligen undrat det, hur man gör när man... För att när vi flög med han, och så blev det lite förseningar och så det hade kanske gått 4,5 timmar. Då märkte jag ju att han ville gå ut och kissa. Ja. Och hur fasen hade jag gjort då om han skulle behöva sitta 11,5 timmar typ? Alltså då hade ju mitt hjärta krossats. Men jag vet inte, eller så har de en liten blöja? Eller? Jo, men hur fattar de att de har en blöja då? Jag vet inte, man får ju träna. Alltså jag vet inte, jag bara liksom ordgissar. Du bara gissar? Ja. Eller har man med sig en liten så här utrullningsbar gräsmatta till dig så här går in på toan och bara tjup, och så bara tjung. Nej, och så får man inte släppa ut dem heller så att det är ju... Eller måste man då flyga typ liksom business man har liksom lite extra... Jo, men man får ändå inte ta fram dem. För att jag har sett på TikTok att det ligger hundar och sover i business-säten. Wow, wow, wow. Oh la la. Oh, wow. King in the castle, king in the castle. Have a chair, I have a chair. Jag vet, men jag tror det är fake. Eller om man har en sån hund som man behöver ha för emotional support, eller vad det heter. Då är inte han toppen. Okej, en rolig fråga. Smink för killar och om du använder någonting. Ja, jag använder lite. Ja, och jag har tagit fram det här för du älskar ju verkligen den här Milks, den här nya Hydro.
Grip Jag har inte testat Gel. hur många som helst, men av de jag testat så tycker jag att den där är Ja, exakt. outstanding. Men Alltså. du gillade ju också, minns du Kajas där sticket som Adam gjorde på dig? Det tyckte du också var nice. Men han kan ju också, då satt jag ju bara där och bara... Ja, men den här är väldigt lätt för att man bara tar den på fingrarna och bara liksom går in. Och jag tycker verkligen att killar ska våga använda smink, för att det behöver inte se ut som smink, utan det man gör är ju att man verkligen bara snyggar till, alltså om man har några röda grejer i ansiktet, finnar och så vidare. Någon måste ju liksom lära oss. Och det, Ja, så här, men det är 3 enkla produkter och, liksom, och guida. Ja. Samma sak som med hudvården. Det går liksom inte att vi ser era sminkbags och bara känna att vi ska liksom veta vad allt det där är och kunna använda. Nej, men jag tycker verkligen, om man tittar på det här nu eller om man har någon kille i sitt liv där, liksom en brorsa eller en kille. Ja, Får de att berätta. Jo, men att just så här, det ger så mycket tycker jag när man bara, alltså det är bara som en Man liten känner sig BB-cream. väldigt fräsch. Ja, exakt. Att så här, killar kan ju också bara en liten touch-up så känner man sig fräsch. Och sen tycker jag att typ ett sånt här kompaktpuder som är transparent. Det här från Kaja till exempel. Det blir inte för pudrigt. För det är det jag inte tycker att det får bli. Utan det ska fortfarande kännas som hud. Är det då det blir kakigt? Ja, exakt. Ja. Och det vill man inte ha. Så det här blir bara ultralätt. Och då kan man bara gå in och lägga lite under ögonen. Eller matta ner i pannan och så vidare. Så jag tycker att typ 2 produkter så här bara räcker. Och sen så kan man typ borsta till brynen bara så att inte de ligger och är helt... Ja, men det tror jag helt med på. Ja. Så det tycker jag är nice och jag tycker att man ska våga testa lite mer. Sen hade vi en till beautyfråga och det är vad man köper för hårvård till sin man. Och jag har ju bra tips, du har ju bra tips. Så jag tänker vi går Jag till lyssnar ju mycket på vad du säger också. Men jag tänker vi går till badrummet så ska jag visa några favoriter både för dig och för mig. Nice. Och hur man, eller vad man ska köpa till sin. Hur känner du? Följer du med? Vill du också ha hårvård? Då går vi till badrummet! Okej, nu ska ni få se den här på. Så att jag tar ut den här lilla milkprodukten på fingret så här. Så behöver man inte så mycket. Och så tycker jag att tricket är att man går in och värmer den i fingrarna så här. Så om du går närmare kameran så går man bara in med den så här. Ser ni? Och så smälter den liksom in i huden. Och så kan du kolla upp med sådär. Så lägger man den lite närmare ögonen här. Lite på näsan. Ska jag fin på halva sidan? Exakt. Och så kan man lägga lite här uppe på näsvingen. Och det här är verkligen ingenting som någon kommer se att man liksom har foundation på sig. Så där. Ja, men ni ser. Det här blir väldigt, väldigt fint att få lite. Om du kollar in en gång så här. Ser du? Där ser det lite flammig ut. Och här ser det jämn och fin ut. Väldigt fint. Sen så tar jag då det här Kaja-pudret. Och så bara lägger jag det lite lätt så här. Gud, du har ingen balans eller? Det håller bara ramla ut. Och så bara lägger man det lite under ögonen så här till exempel. Jag hade ju tänkt att vi skulle ha liksom en Q&A. Då satt man stilla och svarade på frågor. Nu står jag liksom och balanserar och blir sminkad. Så gör man med sminket. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Kérastase och L'Oréal Professional. Och jag har jobbat med dem så länge. Jag har även jobbat med dem på salong. Så det här är produkter som jag har använt väldigt länge. Och ni har ju sett dem här inne väldigt länge också. Och först ut så vill jag tipsa om någonting som man tvättar håret med i sommar. Vi delar ju på shampoo och balsam typ alltid ju. Jag använder det du säger att jag ska använda. Men... Så det är väldigt bra. Det är steg 1 till alla killar. Att man liksom båda använder det. Men där så kör vi under sommarmånaderna Metal DX från L'Oréal Professional. Och det är för att den här serien jobbar med att ta bort metaller. Och det får man ju till exempel på landet. Utomlands. Så är det ju egen brunn. Och utomlands så är det ju ofta mycket metaller i vattnet. Eller pool. Exakt, pool och sådana grejer. Så det här är superbra för att få bort metaller. Men kan man ha den varje tvätt eller sliter den mycket? Nej, utan det här är inte som ett detox-shampoo som man ska använda typ en gång i veckan eller var 3:e vecka. Utan det här schampot kan du använda hela tiden. Håret blir liksom supermjukt, härligt, kör det jämt. Alltså mina kunder, alla kunder måste ha det här under sommaren. För jag är så, annars kommer det att bli metaller i det. Och då blir det svårt att färga håret, hårfärgen blir fulare. Är det då det blir orange och grönt? Och ja exakt, det kan bli det. Ja. Men hårfärgen blir liksom sämre, styling sitter sämre, man får fett hår. Det är liksom, det är inget bra med det. Så ha Metal DX bara. Exakt, så att det här är verkligen otroligt för alla sommarhår. Så det är steg 1, bra shampoo och balsam. Sen jag vill tipsa om, det är den här sprayen. Man sprayar i och håret känns liksom lite mer fylligt. Exakt. Vilket är nice. Det här är då en leave-in spray som Klippa pratar om.
Så det här, du kan ju visa hur du sprayar i ditt hår. Så när håret är handdukstorkat, liksom blött, så bara sprayar du i det så. Och då får man fukt i håret. Och den där gillar ju du också för att man typ, alltså det känns lite tjockare. Alltså det blir ju inte tjockare med åren så det är skönt att det känns lite tjockare. Och sen så luktar den otroligt gott också. Ja, och att den just gör det här att det blir mjukt, minskar friss, minskar det statiska och så vidare. Så en leave-in-produkt skulle jag säga är en riktigt bra produkt att börja med. Och jag kör ju en leave-in spray och då kör jag den här från deras glossserie, från Kerastase glossserie. Och det är för att få glans i håret, värmeskydd och också att när man stylar det så får man ett litet stylingminne och lite bounce i lockarna. Vänta, stylingminne. Ja, det heter det. Det är liksom som att håret minns sin form så att det är lättare att ha. Så du tränar upp håret att säga, jag vill inte att du ska... Ja. Varför berättar du inte det här för mig när jag hade långt hår? När det bara... Ja, jag försökte nog med stylingminnen där också, men du... Ja, då har jag lärt mig nytt i alla fall. Mm. Så en leave-in, vad man än nu kör, så är det väldigt trevligt att köra en leave-in. Och i den här serien som du visade så finns det även vax och shampoo och balsam och så vidare. Och sist men inte minst så kör ju vi båda den här Genesis serumet för hårbotten. Och det här är ju om man upplever håravfall eller att man vill motverka håravfall. För det är ju någonting som vi alla tyvärr kommer få framöver. Så att det är bra att motverka det. Så då tar man en pipett. Perfekt. Och sen så lägger man den bara i hårbotten så här. In med den. Och sen så masserar man in det så här. Det är den bästa delen. Ja, jag vet. Men du får ju massera det själv annars. Men och så masserar man in det. Och det här gör inte håret fett eller någonting. Utan det har en vattenlik konsistens. Så att det går in i håret. Och det här hjälper som sagt hårbotten att må bra. Och sen så hjälper det till för att motverka håravfall. Och det finns både den här och sen så finns det en för herr. Men man kan köra vilken som helst. Ja, exakt. Ja. Det är unisex. Man kan köra vilken som helst. Så att vi har den här hemma just nu. Så det var våra tips egentligen på lite sommargrejer och vad man ska tänka på till alla killar som vill starta sin hårgarderob. Och allt finns ju länkat här under. Ja. Nu är vi på väg ner till Bröd och Salt för att hämta vår frukost. Det har varit fint väder. Ja, jag säger det. Som man kommer. Soligt och trevligt. Okej, en fråga här då. Vad tycker du om att vara framför kameran? Alltså nu för tiden tycker jag ändå att det är helt okej. I början var jag verkligen så jag kan vara med på 2 bilder per år. Ja, du alltså, var ju så här, midsommar och julbilden. Ja, exakt. Du var så här, jag kan vara med på den julbilden. Och så typ kollar man tillbaka så var det bara 2 bilder per år. Liksom. Ja, jag verkligen det var ingen vägrade. som visste hur det såg ut. För du var så, jag vill inte. Men sen vet jag inte. Sen började det sakta men säkert bara. Nej, vadå, det blev lite också när det blev ett jobb och inte en hobby bara på samma sätt. Ja, liksom. exakt. Och sen så blev du inkastad och sen så tycker du att det är väldigt kul när du får fina komplimanger från folk. Vadå, det är ju väldigt kul, men det gäller ju att vänja sig och bli bekväm också. Bara höra sin egen röst och hur man ska bete sig och föra sig framför. Ja, det tar ju ett tag innan man är bekväm liksom. Ja, kul. Det här är ju verkligen ett test när man ska gå bland människor och filma liksom, och alla tittare tycker att det är så intressant. Ja, det är lite scary. Vad var det för gott då? Det blev scones, det blev pannkakor. Vad blev det mer? Lite bullar. Jag hoppas att du köpte en vaniljbulle. Ja, det blev lite bullar. Det blev någon hallonkaka. Massa gott. Gott. Blev det. Okej, vad ska vi äta för någonting nu? Alltså vaniljbulle är gott. Men vi har också pannkakor. Ja. Jag tycker verkligen den här Happy var väldigt god. Det var en så här probiotisk dryck med pineapple. Har du smakat den? Vilken? Nej. Är inte Happy de här goda magbakterierna? Jo, exakt. Ja, jag är lite rädd för det där. Varför? Det är för att din pappa en gång drack typ så här 4 på en dag och så fick han lite för mycket magbakterier. Okej, ska vi fortsätta? Är det nu det går över till att det är en mukbang för att vi äter? Nu blir det mukbang och förlovning. Vi börjar med en väldigt vanlig fråga och det är om vi vill ha barn. Vill du Ska börja? du och jag? Du kan få börja. Men jag har ju alltid velat vänta tills liksom, läget är rätt som det aldrig är. Men vi har ju väldigt mycket som händer i karriären och sådär. Så att det har väl naturligt blivit att vi har väntat lite med det. Ja, men så här, ingen av oss är ju speciellt, eller har ju längtat efter barn så mycket. Nej, alltså jag älskar ju vårt liv. Det är lite... Ja, alltså vi tycker ju att vi har så härligt liv. Och vi gör ju massa saker och vi har så kul hela tiden. Och ja, men, vi har liksom så himla mycket. Och då har vi inte känt att... Alltså det blir ju ett annorlunda liv med barn, vad än alla säger. Det går ju såklart att få in det, men... Ja, exakt. Men det kommer ju ändå bli annorlunda på något sätt. Jag skulle ändå vilja ha ett barn lite längre fram. Ja.
Vi har väl ändå, alltså jag har alltid varit så här. Jag är inte så barnkär och jag har ingen jättebarnlängtan. Men jag har svårt att se mig själv vara 50 år och inte ha en familj eller liksom en barn. Jag tror ändå att jag vill ha barn om man kan få barn, det vet man inte. Nej. Men vi har väl sagt om något år. Man får i alla fall börja testa. Ja, exakt. Så om något år. Vad gör han? Hej kompis. Hej kompis. Du får komma upp här. Står du där borta på en stol? Kom, här. Han står liksom och tittar på en stol här borta. Vi har ju ett litet barn, Aston. Hej min lilla korvunge. Ja, nej, så det är väl egentligen vår barn... Men det känns som att så mycket som det är med Aston så känns det som att ett barn kan man nog jonglera in här i. Ja, alltså, mixen. när man har en hund som har så atopiska eksem och alla möjliga fel så känns det som att ett barn vore ganska enkelt. Ska vi ta den här då? Vart vi ser oss själva privat och karriärsmässigt om 5 år? Ja, eller ska vi bara gå in på förlovningen? Det är väl det som folk har tjatat om. Ska vi börja med förlovningen? Ja. Okej, då kanske vi ska börja i rätt ordning då. Så vi kan börja hur länge du hade planerat frieriet. Alltså det här själva det som hände hade jag väl planerat i typ 2 månader. Men alltså det har kommit lite pikar lite höger och vänster genom åren. Ja, men så här, jag har ju aldrig... Vad gör du? Sitt ner, kära du. Du kan inte ta över. Hallå, jag syns inte. Jag har ju inte heller varit någon som har varit så här: gud, jag vill verkligen gifta mig och jag vet hur jag vill ha det och allt sånt ju. Nej. Men sen ju längre åren har gått så har jag ändå tyckt att det skulle vara mysigt. Och kul att ha en fest. Exakt, kul att ha en fest, fint att ha en ring och så vidare. Så då har vi ju småpikat dig. Men inte så här att jag har valt ut en ring och bestämt exakt hur bröllopet ska se ut. Nej, och, fast alltså, det kommer ju ändå alltså, tjejkompisar och grejer som har det så här, skickat kanske så här, den här ringen var fin eller så här. Så det har ju pikats lite. Ja. Men så 2 månader planerades det inför frieriet då. Men hur länge hade du tänkt att du skulle göra det? Ja, men det har ändå varit under så här 2 års tid skulle jag ändå säga att jag liksom har funderat på att så här, kanske här och kanske där. Men det är svårt att hitta också ett perfekt tillfälle. Ja. När vill ni gifta er och var? Ja, det får ju du bestämma, tänker jag. Ja, men så här, jag har ingen stress när det ska vara. Det behöver inte vara inom 1 år för att jag tycker det är för stressigt. Så vi har väl egentligen sagt typ 2 år. Men det är väl ganska rimligt liksom. Ja, 2 år. Så blir det inte liksom för stressigt. För att vi har en väldigt fullspäckad höst framåt med mycket jobb och sånt. Så att då behöver vi inte heller stressa ihop det. Så kanske om 2 år. Och sen vill ju vi gärna gifta oss utomlands. Ja, antingen Frankrike eller Ibiza. Ibiza har ju alltid varit det vi har sagt för att vi träffades där. Och ja, men vi har en stark koppling till Ibiza. Liksom. Vi älskar att vara där. Så det hade ju varit fint. Det hade varit jäkligt kul att gifta sig där. Men södra Frankrike var jävligt trevligt också. Ja. Nej, det var så trevligt. Om jag hade några misstankar. Och det hade jag ju absolut inte. Alltså, Krippa hade ju ändå planerat det här tillsammans med en tjejkompis till mig. Och det var tur för att annars hade det kunnat liksom spåra åt alla möjliga håll. Ska han hålla på och fnysa nu bara för att du har lagt fram Och då var ju vi i Frankrike. En kompis hade hyrt ett hus där. Hon fyllde år. Vi var där. Sen så var det den här dagen när du friade. Då hade ju hon sin personal där och de höll på med massa photoshoot-grejer. Och då sa hon till mig att jag skulle göra mig klar för att på kvällen så skulle jag vara med på en av photoshootsen. Och det har jag varit 1000 gånger innan så det tyckte inte jag var något konstigt. Och hon sa, ta på de här kläderna, locka håret så här som du brukar göra och så glow it smink och typ ta på de här smyckena. Men det var ju perfekt då för du misstänkte ju ingenting. Men du vill ju ändå vara fin när det händer liksom. Ja, exakt. Alltså, man vet, eller alla kanske inte bryr sig om det, men jag ville väl ändå ta någon bild och lite sådär för att det är kul att ha. Och då kanske jag inte, för det hade lätt kunnat blivit, ni bara sagt att vi skulle på en restaurang, då hade jag väl så satt upp håret och skitit i, för att det gör jag ofta. Så då var det ändå ett perfekt tillfälle att hon var så här, ja men det är ändå noga att du ska ha de här kläderna och så. Och jag bara klädde ju på mig och gjorde som. Och sen så var du och hennes man iväg för att scouta location för den här fotograferingen. Så ni åkte lite tidigare och det har ni också gjort massa gånger innan. Så det var inget konstigt tyckte jag om det. Ja, bra lurat tycker jag. Alltså. Så då, nej, alltså jag misstänkte ingenting. Alltså jag misstänkte inget på någon. Och i efterhand har jag inte tyckt att någon av er heller har så här betett er konstigt. Nej, alltså jag var ju bra nervös där. Ja, men jag tyckte inte att du var något speciellt. Jag försökte hålla mig lite ifrån dig. Och, alltså, ja, men det var verkligen inte att jag kände så här, nu kommer det snart hända. Eller, men jag hade ju bara, jag vet alltså, bara smuggla ner ringen.
Och du säger bara shit, ska jag lägga den liksom, jag kan inte lägga den i vanliga bagaget, jag måste ha den i handbagaget, men tänk om jag blir som stannad och ska de öppna väskan och du ska alltid stå så nära, du vet, i säkerhetskontrollen och titta, så jag bara fan, ska jag gömma den här i glasögonfodral, du vet, i en lite mindre ringask och först tänkte jag att jag skulle be någon annan ta ner den, men du vet, och så bara ja, det där är klurigt. För det har jag tänkt någon gång när jag hade någon så här present till dig. Alltså, och då är det samma sak. Och då man lägger paketet i handbagaget och så blir det en koll. Då kommer man ju se det. Ja. Och det här var ju också så här, hade du ser man att det är ett inslaget paket, då kanske man säger, undrar vad det där är. Men, ja, men då hade man väl ändå börjat. Ja, jag vet, men alltså, den här, det är också en speciell form och det är liksom så att man vill ju inte att det skulle... Nej, att det ska synas. Liksom. Så fort jag kom till huset, då var det bara ta upp den där och så kastade den till Tixie och så fick förvara den i sitt rum. Där. Exakt. Blir det ett stort eller ett litet bröllop och ska Aston vara med? Aston ska 100% vara med. Du ska väl vara ringbärare? Va? Ska du? Kommer du klara det? Du får ha en liten hängande så här. Men vi tänker väl att om det är utomlands så blir det kanske ganska litet där, eftersom det är ganska mycket begärt att folk ska åka dit och vi har ju inte riktigt ekonomin att flyga ner alla och betala allas hotell och så vidare. Men jag tänker att sen kanske man vill ha en stor fest hemma. Den kan man ju ha i Stockholm. Ja, och då kan man ju ha det i samband kanske med att man gifter sig på riktigt i stadshuset. För det måste man ju också göra. Tänker du? Jag tänker att man gifter sig i stadshuset, men sen tänker jag att man gifter sig på riktigt och sen har man festen. Eller har man festen innan? Nej, jag vet inte. Alltså jag är helt lost på det här. Du får... I don't know. Alltså jag hade ju som sagt, jag har inte haft så mycket tankar kring det här. Så att men nu ska jag verkligen sätta mig in i det här. Alltså, shit, hur gör man? Alltså ja, och hur gör man? Bröllopskoordinator, vi behöver location. Hur hittar man location? Man behöver ju planera, alltså det kommer vara ett heltidsjobb det här på sidan av. Liksom. Ja, alltså och allt så här små grejer man vill göra, så här fina saker och kvällen innan och man vill göra små goodiebags. Så jag tänker ju liksom på små grejer. Du är inne på goodiebagsen redan. Ja, det ska bli jäkligt kul och roligt att ni kan få följa med på så här provsminkning, provuppsättning av hår, allt möjligt. Det är så kul med bröllop. Liksom, hur tänker man kring blommor? Du kommer ha fullt upp. Jag kommer ha fullt upp. Valde han ring helt själv eller hade jag hintat? Alltså jag hade ju noll aning. Alltså jag vet ungefär vad du gillar. Men jag vet att jag pratade med din tjejkompis. Så hon var med och sa nej, den ska se ut så här och så här. Men du har ju ändå ganska bra koll. Alltså du hade säkert kunnat alltså jag hade inte valt. Om hon hade sagt något helt galet så hade jag inte hållit med. Men det var väl mer att jag spårar oftast iväg. Ja, alltså när Krippa öppnar boxen så tänker jag ändå en sekund så här. Det kan också vara en så orange-grön sten med så triangel. Alltså förstår ni? Krippa kan spåra. Hade någon sagt typ så här, den här finns bara en av i världen. Då hade du bara, fan vad cool, den tar vi. Och det kan bli lite fel ibland med presenter och sånt. Nu hade jag ändå frågat innan. Ja, så att, och jag är jättenöjd. Ja, ni har ju sett den på massa bilder och så. Men den är superfin och den skimrar massor. Så jag är jättenöjd med den. Nu ska vi se. Om jag gick ner på knä? Var Krippa nervös innan? Gick han ner på knä eller hur gick det här till? Var du nervös? Jag var väldigt nervös. Och mitt stöd, alltså Tixie som var med, han var ju också så jävla nervös. När vi satt där innan, han bara, jag är så nervös Krippa så att jag tror jag är mer nervös än dig. Och jag satt där och bara, Och sen när man väl stod där på knä, då var det ju bara, vilken är vänster hand? Alltså jag försökte bara säga, är det den? Hur står man vid det? Men det var ju bara, du får ta fram din vänstra hand. Liksom. Och du sa typ så, jag skulle säga många grejer jag hade skrivit. Eller typ men jag så, hade planerat att säga alltså, massa det blir ju saker. bara svart. Alltså, ja, jag undrar, det känns som alla jag pratar med, alla säger samma sak. Att alla säger sådär. Att man bara, jag skulle säga jättemycket grejer men jag älskar dig typ. Och vissa har inte ens gått ner på knä, vissa har inte ens sagt vill du gifta dig med mig. Nej, och du vet, man skulle ner på rätt knä och skulle hålla asken rätt och så ville öppna och ska den inte trilla ut i sanden där och det. Men hur det gick till då, det här frieriet. Det var ju så att vi kom till ett ställe. De hade lurat mig att vi skulle ha en photoshoot. Och man behövde gå igenom liksom en restaurang för att komma ner på stranden där vi skulle fota då, trodde jag. Så då gick jag och 2 av mina tjejkompisar och sen så var det en fotograf och en killkompis. Ja, men jag tänkte ju att vi skulle ner och fota den här grejen. Och då var det när vi skulle gå in genom restaurangen så var de lite konstiga och typ så här letade någonting. Men jag tänkte fortfarande inget sånt. Och sen så var de så här, gå först du, och puttade på mig. Och jag hatar att gå först. För jag hatar att jag måste typ prata med personal eller sådär. Du vet ju hur mycket jag hatar att gå först. Jag var så, varför ska jag gå först för? Kan inte någon annan gå först? De bara, men gå nu!
och så puttar mig. Och sen så puttar de fram mig och då går man bara runt hörnet lite. Och då ser man ner liksom längs vattnet och då ser jag att du står där. Och jag fattar det för att det är blommor där och sen så står du i typ kostym eller skjorta och så. Så jag bara står där och bara stirrar och bara, va? Och jag blev så chockad för att man känner sig så, eller jag kände mig så grundlurad. För att jag har alltid kontroll på allt, jag vet alltid vad vi ska göra och vilken tid och du vet allting. Så då var jag så stressad över... Att du inte hade kontroll. Exakt, och jag bara, nej va? Alltså hur har ni lyckats? Eller liksom, jag blev jättenervös och jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag står bara där, de puttar mig och jag så gå ner nu då. Och jag bara står där och så efter en stund så bara, okej, vi kan lägga in ett litet klipp här så kan ni få se en liten sneak peek på hur det såg ut. Nej, sluta. Stay fresh, gotta stay fly. You and me together now. What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you? Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and I'll stop breathing. I don't want to be here without you. Och så går jag längst ner och så står du där och då har jag ju fattat såklart. Det var ju väldigt fint, det var ju liksom som en Det var som en trädgång nere till vattnet. Och sen så står du där nere och sen så går du ner på knä och jag säger ja. Och sen var det så fint då, för då bredvid där, då var det som bord och stolar. Så då hade de förberett med champagne och så då satt vi där med våra kompisar, drack lite bubbel, vi ringde liksom några som vi ville berätta det för. Ja, vad så duktig! Han har gjort så fint, det måste visa. Jag är i chock. Han är i chock och jag är i chock. De är i chock också. De är i chock. Kolla! Nej, lilla gubben och gumman. Visa ringen igen. Ja, det är ändå det viktigaste i det här. Kolla. Nej, men vad Och sen hade vi en middag på restaurangen bredvid. Så då var det liksom, och jättemysigt, det var så här typ inget folk, det var jättelugnt där. Vi åt världens godaste fisk och drack massa bubbel och bara hade det trevligt. Väldigt trevligt. Ja. Och så var det världens solnedgång. Alltså jag har aldrig sett en sjukare solnedgång. Längs det här vattnet och den båtarna. var lång, alltså den höll på så länge. Höll på så länge. Alltså det var helt illrosa över hela stranden. Så det var så fint. Jag hade bokat det, vet du. Ja, och sen så var det ju lyxigt också att Louise hade fixat då så att han, fotografen som fotade för dem, var kvar. Så att jag fick ju också lite fina bilder som ni säkert har sett. Vi kan klippa in här också. Så att nej, jag vet inte. Jag hade inte kunnat sett det på något annat sätt. Så det gjorde du bra. Perfekt. Ja. Ja, det hade kunnat vara på Ibiza, men jag tänkte ändå att det här var... precis. För jag var ändå lite så här chockad. Jag bara, skulle väl vara på Ibiza? Och så har vi varit tillsammans i 9 år och jag har ju sagt så här, när det blir 10 då är det dags att... Ja, så det var väl därför jag också inte misstänkte något. För att du hade sagt 10 år. Och jag trodde verkligen att det skulle bli Ibiza. För att det är vårt ställe liksom. Men det är kul att få överraska när det går... Absolut, det är det verkligen. Så att, nej, det tyckte jag var well done. Thank you. Okej, hörni, tack snälla för att ni har tittat på den här videon. Hoppas ni har tyckt det var roligt. Och ni jättegärna kommentera alla era tips. Och tyckte ni att det här var kul? Ska vi göra fler såna här? Exakt, ska vi göra någon till? Vad vill ni att vi pratar om då? Gud, vi glömmer ju att äta på. Vi är Ja, skitdåliga nu ska vi- mukbangare. Ja, jag har ändå ätit lite sån här. Alltså jag vill bara tipsa er om den här kakan från Bröd och Salt. Den är alltså som en mjuk cookie. Och sen på insidan är det hallon och så är det vanilj på utsidan. Och skitgod. Jag tror inte du ska äta sån här. Alltså. Så vi ska fortsätta äta lite och ni får ha det så himla bra. Tack snälla för att ni tittade. Puss och kram.